De ska ut valen. Mens är resten av skolan fri. Så vi ska till valer och så ska vi filma några UFS grejer, märker det hur hype det är. Jo, är du klar på valer? Nej, det är rabba var ute. Ja, det är väldigt dåligt väder. Det är tåkan eller något blir bättre. Det hoppas jag. Det är tåklig. Är du klar för valer? Nej. Nej. Jag har vloggat som fan. What's up mamma? You ready for valer? And you ready for vlog? Yes. Ska vi på Joker? Du börjar nog fan med 2 minuter. Åh, är det vanligt att du gör? I want the battery. Hey guys, today we are at Euchre. I'm gonna ask if they have battery fresh. Hur är det vi ska komma och svara dig, boys? Nej. Ja, då är du säkert. Kommer fram imorgon. Ta din jävla sätt. Vad? I fan ass. Boy. Kan du ikke synge litt her, mann? Nei. Mission failed. We'll get him next time. Ja, da vi på Valer, da. Jævla trang bil og lang biltur, men det lugnt. Är du glad eller? Nej. Hem igen. Sove. Yo, nu ska vi sticka på Bunnpris för vi är sultna. Yo, blätt. Jag går bort där då. Så vi är nu på väg till Bunnpris. Det är sånt 5-10 minuter att gå. Jag vet inte om vi får lov på det här, men we hungry, so we do it. Det är om vi får lov. Ja, vi så akkurat komme hit, dere så sikkert det der også, det var jævlig rått. Fy faen, men nå er vi nesten ferdig for dagen, og det blir jævlig deilig å komme tilbake og bare redigere og slappe av. Vi skal hjem.